Nej. Vad är 1 gånger 6? Det är 6. Sara, vad är 2 gånger 6? Det är 12. Vad är 3 gånger 6? Det är 18. Sara, vad är 4 gånger 6? Vänta. Det är 24. Lily, vad är 5 gånger 6? Det är 30. Sara, vad är 6 gånger 6? Det är 36. Vad är 7 gånger 6? Det är 32. Sara, vad är 8 gånger 6? Tada! Det är 48. Vad är 9 gånger 6? Det är 54. 10 gånger 6 är 60.